och välkomna nästa komiker som heter Jonas Sjögren! Hallå! Det här ska bli spännande. Det sist jag fick någon att skratta, här var när jag bad chefen om löneförhöjning. Det här var ju nej. Då bad jag chefen dra åt helvete. Nej, men vad skoja. Jag har inte haft något jobb. Jag är ju från Norrland. Jag kom från Umeå, Björkarnas stad. Folk brukar säga att det är jag som är ett pollenallergi i ansiktet. Det tyckte ni var roligt. Ja, men vi har en fantastisk stämning vid allergiföreningens årsmöte runt maj. Där alla går så här rödnästa och höga på antihistaminer. Själv är jag ordförande i styrelsen. Som består av tre sittande ledamöter och två ligan. Efter årsmöte så har vi fest i Dödens Park. Där gästerna och björkarna tävlar om vem som är mest utslagen. Nu är det sjätte år jag har vunnit. Själv tar jag inga mediciner för jag är antihistamin. Igår skickade min mamma ett konstigt sms. Hon skrev så här. Hej Jonas, hur är det med dig? Kramar frän mor. Jag tänkte, coolt, har du bytt look? Så jag bad henne skicka en bild. Då skrev hon så här. Jag skickar den så fort jag kommer över ett frimärke. När jag jobbade som musiklärare, då var det en kollega som tyckte jag skulle satsa på det här stand-up comedy. Han sa, publiken kommer att gilla dig. Du ser sjukt rolig ut. Det var ju snällt sagt. Då såg jag en bild där han blev nedslagen med Levin-gitarrn. Först blev jag besviken när jag insåg att det bara var min fantasi. Men sen blev jag lättad. Tänk om jag på riktigt att slagit sönder den fina gitarrn. En av några små familj här, kan ni applådera? Du klappar henne, har du familj? Vad tyckte du om det? Är det bra? Du ska veta att själv har jag en sån här ambivalent inställning till att leva som singel. Ibland saknar jag någon att dela mina upplevelser med, som chipspåsen och Doobidoo. I fredags ringde min polare Mange och berättade att minstingen åt på magsjuka. Och de har fem barn och en toalett. Då tänkte jag att den delade upplevelsen klarar jag mig utan. Sen är det ju så att Mange har fått kritik av sin fru. Hon tycker han är tråkig i sängen. Där har hon helt rätt. Han är fan ingen höjdare. Själv är jag en jävel på att leka i sängen. Men nu börjar det bli trångt. Sen jag byggt ut tågbanan. Fattar ni, det var ju ett skämt. Den har jag på golvet. Hörde ni, jag har haft en trevlig publik här på Norra Brunn. Jonas Sjögren!